denna gång klarade jag mig. Nej, men jag blev galen. Varför kan jag inte dessa? Och de andra springer igenom hur enkelt som helst. Jaha, och sen dog jag. Ah! Jag blev galen. Och nu kan jag inte springa ena där bortifrån ju. Eller kan jag det? Kan du resa en gång till, Tas? Ja, tack. Jag fattar inte att jag är så förbannad, så rent ut sagt, att ta mig över de här grejerna.